räcker svansen så? Ja, just det. Nu står det liksom... Så han känns snygg. Det är så. Han är ekipage. Ja. Ja, pratade om det. Det gjorde han ju. Alltså, jag tycker nog... Jag tycker att man vill talarna är... Jag tycker nog att de har ändrat sig till det bättre än för några år sedan. Eller det beror på om man ställer ut för naturligtvis. Eller det beror på domaren. Nej, men det är ju så. Man ställer ju bara ut en